ville bli chef för elverket, men jag var för dålig ledare. Jag sökte jobbet som exorcist, men tjänsten var redan besatt. Jag sökte jobbet som skräpplockare, men tjänsten var redan upptagen. Jag sökte jobbet som jägare, men jag hade ingen killer instinct. Jag sökte jobbet som biolog, men jag hade cellskräck. Jag sökte jobbet som torterare, men det var för pinsamt. Jag sökte jobb på Friskis, men de sa att jag var för svettig. Jag sökte jobb som älg, men jag var för ren. Jag sökte jobb på Jeopardy, men det kom inte på fråga. Jag sökte jobb som apa, men jag kunde inte hålla takten. Jag sökte jobb som journalist, men jag tålde inte pressen. Jag sökte jobb som nyhetsanka, men de matade mig med brödsmulor. Jag sökte jobb som groda, men jag var hopplös. Jag sökte jobb som longitud, men jag var för lat. Jag sökte jobb som vin, men jag var förkyld. Jag sökte jobb som adderare, men jag blev försummad. Jag sökte jobb som lärare, men de hade för höga kriterier. Jag sökte jobb i presentbutik, men jag var för packad. Jag sökte jobb som Tulium, men ingen ville ha mig. Jag sökte jobb som insekt, men jag var för långsökt. Jag ville jobba på ackord, men det blev perverst. Jag sökte jobb som patolog, men jag hade för snuskig humor. Jag sökte jobb som andlig ledare, men jag hade ingen anledning. Jag tog ett jobb som knarklangare, men jag fick kicken.